Robert Björkner, Skedeby seger på bortaplan mot Degerfors med 2-0. Hur ser du på matchen? Ja, vi börjar fantastiskt bra. Sen tappar vi lite, blir lite långa som lag. Degerfors får ett bra läge egentligen som de missar. Och sen gör vi 1-0. Fantastiskt fint mål. Efter det så sjunker vi kvalitet lite grann i slutet, sista kvarten. Då är Degerfors klart bättre. Skapar inte så jättemycket chanser, men vi korrigerar lite halvlek och andra halvlek är mycket, mycket bra. Skapar väl 5-6 dunderlägen och släpper inte en chans emot oss. En bra prestation, rättvis seger som det blev. Junior gör mål på nick. Hur ser du på den oväntade händelsen? Ja, men inlägget är ju stenhårt och dyker precis. Och han har en bra position, slänger sig fram med en språngnick. Så det är ju ett jättefint klassmål, det måste man säga. Hur ser du på planen? Det var väldigt blött idag. Ja, lika blött för Degerfors. Tack så mycket.